Hörs du bra? Ja, men även ni som sitter längst bak hör bra. Det är inte för skrikigt. Så här en tidig morgon i Almedalen. Ni är nyvakna. Kanske några inte fått kaffe. Finns där. Välkommen till detta seminarium. Till er tittare på distans. Varmt välkomna. Och vi är i varma, sköna Almedalen i Visby. Eller Almedalen i Visby. Men vi är i alla fall i Visby. Halvtid för regeringen. Hur går det med klimatpolitiken? Idag är det 810 dagar kvar till valet. Den 13 september. Om det är någon som vill dubbelkolla det och sen korrigera sig att 809 återkom då i slutet av seminariet. Vi som arrangerar det här seminariet är... Ja, jag trycker på en knapp. Det går inte så bra. Vi försöker så. Är Stockholm Environment Institute. Det är Mr. Geopolitics och det är Haga-initiativet med de här företagen. Och vi har en helt fantastisk panel med företag och politiker. Vi ska diskutera hur vi skapar acceptans för en ambitiös klimatpolitik. Hur vi säkerställer en rättvis klimatomställning. När drivmedelspriserna höjs. Och vi kan konstatera att vi båda har fått en rapport från Klimatpolitiska rådet, Finanspolitiska rådet, som visar att det är väldigt svårt att nå de klimatpolitiska målen. Och nu i förra veckan så kom Naturvårdsverket med sin rapport som visar att Sveriges klimatutsläpp faktiskt har minskat mellan 1990 till 2003 med 38%. Senaste året, alltså 2022 till 2023, så har det minskat med 2%. Men då har ju inte den sänkta reduktionsplikten och den sänkta bensin- och dieselskatten slagit igenom. Och det kommer vi se nästa år, så troligtvis blir det då högre utsläpp. Att utsläppen helt enkelt ökar. Näringslivet, vi behöver förutsägbara styrmedel. Vi har lämnat flera rapporter från det från Haga-initiativets sida. Ni kommer höra företagen prata om detta. SCIs forskning visar att samhällsgrupper påverkas utav omställningen. Vi ska få höra på vilket sätt och hur. Och samtidigt så vet vi också att vi behöver en ambitiös klimatpolitik för att stärka konkurrenskraften. Och det säger företagen i Haga-initiativet och många andra företag också. Och för att vi ska lyckas med detta så behövs det ett politiskt klimatledarskap. Men det behövs ju också en acceptans, en politik som förs så vi får med medborgare på den resa som vi ska göra. Så, därmed så tänkte jag lämna över ordet till Måns Nilsson från Stockholm Environment Institute och som är vd där, som kommer att inleda med att ge fyra perspektiv. Välkommen upp, en applåd! Tack så mycket. Mycket roligt att vara här. Jag ska hålla micken så på hakan så hörs det bra. Hörs det bra? Härligt. Jag tänkte börja med en liten reflektion då från statsvetenskap och beprövad erfarenhet. Vad kännetecknar en bra klimatpolitik? Det kan vara bra att ha med sig i diskussionen sen, tänkte jag. Första punkten är att den ska ha en effekt. Det kan låta som en lite enkel punkt, men den är inte alltid så självklar. Bra politik ska ändra på investeringar och på beteenden. Här tror jag till exempel vi ser att en hel del EU-politik missar, eller det finns i alla fall en väldigt begränsad interventionsteori. Vad är det som kommer att faktiskt ändras med alla de här transparensrapporteringarnas krav som kommer? Något som är lite bortglömt här tror jag är gamla hederliga förbud som visade sig vara oerhört innovationsdrivande. Gamla exempel som freoner i kylskåp, klorfritt papper till exempel. Tar tyvärr inte så många nya exempel på sånt där. Tvärtom har man varit lite rädd för förbud och att istället lägga på en skatt, vilket har skapat... Ja, vi kan fortsätta med lite osäkerhet för hur ska olika aktörer förhålla sig till det. Till exempel plastpåseskatten. Medan andra länder förbjöd helt enkelt plastpåsar. Inte helt ovanligt runt om i världen, även i utvecklingsländer. Och viss politik som kanske ger ganska dålig effekt, något gammalt exempel som till exempel elcykelbidraget för några år sedan.
Och sen så vad gäller effekt så ska det ju då helst inte ha så då mycket negativa effekter på annat. Det är ju en väldigt viktig sak som man måste fånga upp i konsekvensanalyser. Och då kommer vi in på andra punkten, nämligen att politiken måste vara gångbar. Bra politik ska lira med ekonomin och med vad som är så att säga den valda regeringens kärnidé eller kärnuppdrag. Typiskt sett ska den vara bra för Finansdepartementet. Då blir den lätt att få igenom. Exempel på det kan vara till exempel utsläppshandelssystemet när det gick igenom i sin första inkarnation. Vilket blev neutralt för Finansdepartementet i alla fall. Och sen är det ju andra frågor som kan vara viktiga. Arbetsutbudet, social rättvisa som min kollega Aaron kommer att prata lite om, fördelningseffekter och nu för tiden också nationell säkerhet. Lira klimatomställ, finns det synergier med totalförsvaret eller med säkerhetsfrågan? Och sen den tredje punkten, politiken ska ha acceptans, den nämndes redan av Nina. Den ska gå att förklara, den ska vara legitim och lätt att förstå. Här tror jag också EU har en hel del att lära vad gäller sina politiska initiativ. Den ska göra att man inte förlorar nästa val. Ett nytida exempel på detta kan vara lite svårt att hitta, men i Frankrike till exempel lanserade man en elbilssubvention i våras. Alla låginkomsthushåll, om man tjänar mindre än någonting typ 14 000 kronor i månaden, så ska man kunna leasa en liten elbil för 100 euro i månaden. Fick ett enormt tryck och mycket stor acceptans. Den fjärde och sista punkten som är lite speciell för globala frågor såsom klimatet, det är att det ska gå att kopiera. Det ska ge spridningseffekter internationellt. Inspirera andra att ta efter. Det var roligt att höra John Hassler i vintras prata om att Sverige kan gå före och inspirera andra länder att följa efter. Detta är ingenting som en nationalekonom skulle erkänt för ett antal år sedan. Men det har skett ett visst lärande att det faktiskt går. Jag tror till exempel vårt initiativ inom stålindustrin ett exempel på det. Vi har inom det här Leadership Group for Industry Transition tagit fram en grön stål monitor. Det heter Green Steel Tracker. Där kan man se hur det springer upp som svampar ur jorden nu runt om i världen, olika gröna stålprojekt. Och där utan tvekan Sverige var en stor förebild. Jag tror också att Sverige skulle då inte bara vara en förebild, utan också vi har mycket att lära av andra länder som faktiskt har blivit bättre på många saker. Till exempel hur man kan fixa lokal acceptans för vindkraftsetableringar genom lokala betalningar eller till exempel zonplanering för havsbaserad vind. Ja, jag tror jag stoppar där. Där är mina fyra små budskap för diskussionen. Tack. Underbart. Tusen tack, Måns. Och du kommer tillbaka lite senare. Så. Någonting som jag ofta får höra är att jag glömmer presentera mig själv. Jag heter Nina Ekelund, jag är generalsekreterare för Haga-initiativet. Så nu har jag gjort det i alla fall. Vi ska faktiskt få upp lite företag som kommer att ge sina perspektiv på den här frågan. Jag vill få upp Johanna Fager Wettergren, Sara Davidsson, Ala Alexander och Katarina Toling. Välkomna upp. Så, vi lägger den. Ja! Yes! En applåd. Underbart. Och Johanna står närmast mig, Johanna Fager Wettergren, hållbarhetschef Swedbank. Vi har Alarik Sandrup, näringspolitisk talesperson på Lantmännen. Och sen har vi Katarina Toling, hållbarhetschef Prim. Och sen har vi Sara Davidsson, din svenska titel. Hållbarhetsdirektör, Stena Recycling. Helt otroligt. Hörrni, halvtid med klimatpolitiken och egentligen hur det går. Men vi börjar laget runt här.
ökar eller minskar utsläppen i ditt företag på grund av regeringens politik? Johanna från Swedbank. Ja och nej. De skulle fortsätta minska ändå, men det kommer att accelerera om vi har en tydlighet och en skarp klimatpolitik. Mycket bra. Vi går vidare till Alarik på Lantmännen. Ja, jag får nog säga att de ökar på grund av att man har sänkt reduktionsplikten så pass mycket som man har gjort. Vi transporterar väldigt mycket. Jag tror att vi är en av Sveriges och kanske Sveriges största upphandlare av tunga transporter. Vi finns ju över hela landet väldigt väl utspritt, och självklart så innebär ju då den här sänkta användningen av biodrivmedel väldigt mycket. Och du sa ju, eller om det var Måns som sa tidigare, att vi vet inte riktigt vad som har hänt i år, men vi vet vad som hände första kvartalet, och då ökade utsläppen från transportsektorn i Sverige med 25%, och det tror jag är indikativt för hela året faktiskt då, till följd av då sänkt skatt och reduktionsplikt. Bra att du kompletterar med det, tack Alarik. Katarina Prim. Om de ökar eller minskar? Ja, på grund av den förda politiken. Nej, men vårt mål om att vara klimatneutrala 2035 står fast. Och det är så att våra utsläpp har ju minskat nu sista tiden. Det är ju det, men det skulle jag inte säga kanske är just den här regeringens politik. Utan det är framförallt EUs lagar om Fit for 55 som står, som vi kan ha i botten att kunna stå fast vid den strategin som vi har. Mm. Så att det skulle jag vilja säga. De ökar inte. Vi står fast vid att producera förnybara drivmedel till transportsektorn, framförallt för att minska utsläppen i hela vår värdekedja. Och det kan vi verkligen göra skillnad i klimat med att begränsa klimatförändringarna. Och det står vi fast med, så skulle jag säga. Bra. Ni förändrar inte er politik på grund av den förda politiken. Vår strategi förändras inte på grund av den här förändrade politiken. Då, och då kanske jag framförallt syftar på den neddragna reduktionsplikten i Sverige. Mm. Tack Katarina. Och ska vi se om den här funkar? Den funkar. Sara från Stena Recycling. Precis. Och för vår del så är det en mix av det som Katarina och Alarik sa. Vi är också en väldigt transportintensiv verksamhet, eftersom vi återvinner i de flesta kommuner runt om i Sverige. Återvinning bygger väldigt mycket på lokal verksamhet och småskalighet. Mm. Och så i den ledden så ser vi ju att reduktionsplikten har påverkat oss jättemycket på sistone, och det gör det väldigt mycket svårare att hitta andra alternativ. Vi behöver jobba med en stor korg av andra saker för att motverka detta. Likväl så har ju vi också en strategi till 2030 som vi tänker fullfölja på. Så att men det gör ju att vi behöver hitta väldigt mycket annat, såvida vi inte jobbar tillbaka en gemensam strategi över landet. Jag hör ja och nej, och jag hör att strategin ligger fast, men vi vill ha lite mer hjälp. Kan jag sammanfatta det så? Om vi hoppar till Alarik, nu hoppar vi runt lite här. Vilka delar av den nationella politiken påverkar ert omställningsarbete mot den grönare? Ja, men det är ju det här med reduktionsplikten. Vi är ju stor producent av biodrivmedel också, etanol. Mm. Och nu exporterar vi väldigt mycket av det i och för sig. Så att det kanske på kort sikt inte påverkar så mycket. Men Sverige är ju var ju en stor efterfrågare av klimateffektiva biodrivmedel. Och det är just det vi producerar. Och därmed så ändras ju prisbilden här uppe i norra Europa när efterfrågan minskar. Det är ju en vanlig marknadseffekt, så att säga. Så att på den sidan så blir det ju lite skakigare. Det är ingen tvekan om det. Och hemmamarknad är alltid hemmamarknad. Mm. Och även om vi exporterar så är det ändå liksom ganska tryggt att ha en marknad hemma i Sverige. Oavsett, och det vet jag att ni har fått ändra er kanske försäljningsstrategi utan att veta. Men så är det ju, antar jag, om man tittar på volymerna. I övrigt så är vi ju oroliga för att då den här sänkta reduktionsplikten leder till ett mycket, mycket större tryck på att vi drastiskt måste minska utsläppen för jordbruket och även skogsbruket som ligger oss nära då, för att någonstans så ska man kompensera för de här ökade utsläppen, och det är ju 4-5 miljoner ton, och det hittar man inte så lätt, va? Och kraven från EU och svensk lagstiftning är ju inte i riktningen att vi kan släppa ut mer, utan tvärtom. Så att där är vi väldigt oroliga för hur investeringarna och produktionsutvecklingen i jordbruket kan se ut. Det är en av våra allra mest utmanande frågor för framtiden, att vi
är rädda för att vi får väldigt tuff klimatlagstiftning på jordbruket, och så kommer vi tvingas att minska svensk livsmedelsproduktion, och den behöver vi öka ganska drastiskt egentligen. Mm. Vi går över till Katarina, så fortsätter vi inom bränslesektorn, och just den här frågan, vilka delar av den nationella politiken påverkar er mest? Nu sa du att er strategi ligger fast och så vidare, men finns det delar som påverkar ert omställningsarbete? Ja, men då kan jag nämna två saker. Jag tar en positiv och en negativ då. Ja. Först så börjar jag med den positiva, och då tänker jag på de statliga gröna krediterna som Riksgälden utfärdat nu den fjärde raden till oss. Vi har fått då två av de fyra, och det är vi jätteglada för, och det är viktigt för omställningen i transportsektorn att det kommer förnybart bränsle. Och nu då den här gröna krediten som vi precis fick här nu i våras, där kommer pengarna att gå till en anläggning som vi bygger om på västkusten i Lysekil, som 2027 ska producera förutom förnybar diesel till vägtrafiken också förnybart flygbränsle. Och det kommer bli i storleksordningen ungefär 3 gånger det inrikesflygets behov har idag i Sverige. Så det är stora volymer. Det är, stora det är jätteviktigt för omställningen, och det kan bli 3 miljoner ton i reduktion. Det är alltså mer bioflyg? Ja, precis. Ja. SAF, alltså Sustainable Aviation Fuels kallar man det då. Så det är den positiva. Det är viktigt med den typen av möjliga investeringsmedel. Men sen har vi ju det här med reduktionsplikten, och du har redan tagit upp det, vi har pratat om det. Och det är ju viktigt för ett företag som Preem, som är i omställningen. Vi satsar ju allt på att bygga om våra raffinaderier och våra logistikkedjor och så vidare. Och då är det viktigt med långsiktig stabilitet, och reduktionsplikten har ju där för oss varit en tydlighet framöver att det är vettigt att investera i. Det är ju väldigt stora investeringar som vi gör. Kostar mycket pengar och tar tid. Mm. Så det är viktigt för investeringsviljan. Men nu har vi som sagt Fit for 55 i EU, och det är viktigt att det står fast. Mm. Och att man i Sverige faktiskt tar rygg på det och nu kommer lite snabbare upp med de nya styrmedlen som då kommer efter reduktionsplikten. Tack Katarina, vi kan skicka micken hit till Johanna på Swedbank. Vilka delar av nationella politiken påverkar ert omställningsarbete? Ja, men som bank så har ju vi en liten speciell roll i omställningen på så sätt att vi kan fungera. Gör vi saker rätt så kan vi fungera som en katalysator. För till skillnad från andra typer av bolag där det ofta handlar om de egna, liksom värdekänna egna utsläppen, så 99,8% av våra utsläpp, det är våra kunders utsläpp. Så det är ju det vi är med och finansierar. Så därför är det ju kundernas resa som är så oerhört viktig för oss. Och för oss är ju då den förda politiken, det finns några aspekter som är oerhört viktiga. Det ena är att det finns en tydlighet kring vart vi är på väg. Och så tror jag också det här budskapet om att alla behöver bidra. Ibland får man känslan av att det är inte mitt ansvar, och det är någon annan som ska lösa det här. Men om vi ska få acceleration i det här, då behöver alla vara med. Och vi vill hjälpa. Liksom, det man kan göra då som bank, det är ju att vägleda kunderna och också bidra med då olika typer av finansieringslösningar som gynnas av en omställning. Men för att vi ska lyckas med det så behöver det också vara tydligt från politikens sida att vi ska gå den här vägen. För om vi sitter och har den här typen av samtal med våra kunder, men man samtidigt lyssnar på ett annat öra där man säger att det här behövs inte, då blir det svårt. Vi kommer försöka göra det ändå och göra vårt allra bästa, men där är tydligt att där behöver vi den här kraften från politiska sidan, tillsammans med, förstås, som man har varit inne på här, olika typer av incitament. Fastighetssektorn till exempel behöver hjälp att ställa om, och då hjälper det med incitament på olika sätt. Toppen, vi kommer också komma tillbaka mer till ett medskick i politiken, men Sara Stena Recycling,
Vilka delar av den nationella politiken påverkar ert omställningsarbete? Ja, men det som vi redan har varit inne på är ju reduktionsplikten som ju påverkar transporterna jättemycket. Och vi har kanske inte 99,5% eller 8 av våra utsläpp hos våra kunder. Men med 70 000 kunder bara i Sverige och att vi finns i 6 olika länder i Europa, så är det ju så att varje land som skapar olika regler på en internationell marknad, till exempel kring hur vi ska återcirkulera de resurser som redan finns i samhället. Jag tänker på cirkulär ekonomi. Och både när det gäller energi och material så behöver vi tänka på det. Vad blir nästa steg för det här materialet och nästa steg igen? Och där ser vi att våra kunder påverkas jättemycket av den otydligheten som finns när Sverige skapar i bästa intentioner många gånger nationella regler istället för att då skapa EU-gemensamma regler exempelvis. Så det är ju en väldigt stor uppmaning att gå ihop inom EU så mycket som möjligt när det gäller våra liksom cirkulära initiativ. Sen så skulle jag vilja återknyta till det Måns sa tidigare kring att ändra beteenden. Därför att där är också investeringar en sån sak som påverkar så jättemycket. Man kan ju tänka sig att okej, men nu har ni inte samma möjlighet att ändra utsläppen från transporterna. Ja, men gör någonting annat då. Men precis det som är väldigt lik mellan oss, fast att vi är inom bränsle, jordbruk och materialhantering, det är ju att om vi ska göra en annan investering, då pratar vi 7 år bort, 10 år bort. Därför att det är stora beslut, det är myndigheter som ska involveras, det är lokalsamhällen och annat. Och det är inte gjort på en handvändning. Och vi bygger ju våra utsläppsstrategier idag och nästa år på beslut som är tagna för många år sedan. Så att det är inte bara att göra. Så att bred uppslutning kring klimatmål och finansiella mål och olika typer av mål som går ihop i slutändan i plånboken hos konsumenten och hos företagen, det är en väldigt stor önskan från oss. Jag hörde en kommunalpolitiker säger att hon var otroligt frustrerad på näringslivet som när de säger vad de behöver gör det i en ganska så här vardaglig ton och låter inte så uppbragda. Medans politiken menade hon då behöver ju höra. Det här är på allvar! Ja, men det här är på allvar. Ja, precis. Och det här kommer påverka hela konkurrenskraften så att det kommer inte bli några jobb då. Alltså hon beskrev det så, ja. Att det finns en snällhet och därför är det svårt att nå fram, menade hon. Jag vill bara skicka med det så när ni hör vad de säger här, tänk på snäppa upp till ert huvud. Liksom. Ja. Så. Jag kan nämna en investering. Vi har ju satsat i en plaståtervinningsfabrik i Småland i lokalsamhället Lanna utanför Värnamo. Vi vill ha mer plast dit. Det är all plast som i princip då enkelt uttryckt som vi slänger på återvinningsstationerna. Men nästan hälften av Sveriges kommuner har inte infört den typen av plaståtervinning utan det slängs i brännbart. Det är väldigt konkret och det är väldigt bra saker som vi kan hjälpa. Jag hörde att du snäppade upp lite där. Ja. Nu ska vi bara säga så här. Nu ska vi göra ett medskick till våra politiker som kommer alldeles strax. Katarina, dina 2 medskick. Vad är det absolut viktigaste att de tar med sig här nu? Lite ilska i detta nu. Nej, bara ska jag. Såg ni hur jag tog fart där? Ja. Håll fast vid Fit for 55. Nej, men EU har verkligen stakat ut vägen här nu. Se till, hjälp till och håll fast vid det. Det är viktigt att vi står fast vid dem. Och sätt ambitiös klimatmål i linje med Parisavtalet. Vi som jobbar i omställningen nu, det är viktigt för oss. Och det är viktigt för klimatet. En sak till. Skapa tilltro hos befolkningen. Det går att ställa om, att det är viktigt att man får en känsla av att det går att ställa om. Titta på oss företag. Vi kommer också bidra med de gröna jobben, att ta intäkter till välfärden, skattebetalning och så vidare framöver. Det tycker jag är ett medskick till politikerna. Det viktigaste kanske. Ja, jättebra. Vi har inte så mycket tid, men nu går vi ut till Johanna. Ja, för ditt medskick. Mitt medskick. 1. Accelerera. Vi behöver göra mer, vi behöver göra snabbare. 2. Kroka arm mellan partigränserna, kroka arm med näringslivet, visa vägen. Jätteviktigt. Tack Johanna. Sara? Skynda. 1. Det här kan bli vår nästa positiva berättelse om vi enas om detta. Vi har otroligt goda förutsättningar. Helt olika branscher här uppe.
Vi har en superfin basindustri i Sverige. Vi har en akademi, en forskning. Vi såg lite exempel på det här uppe tidigare från Stockholm Environment Institute. Vi har alla våra universitet och högskolor bakom oss. Superbred kompetens, både i företagen, i politiken, i akademin. Vi har goda förutsättningar för detta. Så att det här är vår framtidsberättelse, om vi vill. Och det andra är, tänk igenom hur vi jobbar med visionen om cirkulär ekonomi och hur det slår i praktiken. Exempelvis, var lägger vi kompetensen för cirkulär ekonomi? Det handlar om affärsmodeller och konkurrens. Yes. Lägg det på rätt myndighet. Yes, Alarik. Då blir jag lite mer specifik. En del är att satsa väldigt mycket systematiskt långsiktigt på tillämpad forskning och kopplat till klimatpåverkan från jordbruket. Där har vi en enorm möjlighet att bli duktiga. Och eftersom vi måste öka livsmedelsproduktionen, kanske fördubbla den i Sverige faktiskt strategiskt, så, och vi måste göra det samtidigt som vi ska minska utsläppen, så är det helt avgörande. Vi har inte kommersiella metoder idag för att få ner utsläppen från livsmedelsproduktionen, och det där är ett systemproblem. Sen så tänkte jag, höj tempot i klimathandlingsplanen. Där var väldigt mycket analysera, utreda, och det är efter nästa val och så vidare. Vi kommer tappa för många år här till de obligatoriska målen som finns till 2030. Så korta löptiden eller ställtiden i de olika initiativen i klimathandlingsplanen. Johanna, Alarik, Katarina, Sara, en applåd till det här gänget. Aron, seniorforskare SI, du ska faktiskt svara på frågan. Vilka samhällsgrupper påverkas mest av klimatomställningen? Varsågod. Bra, tack. Kul att vara här. Hör ni mig? Bra. Ja, så vi har gjort forskning på SI som tittar på vilken grupp påverkas av omställning av transportsektorn. Och där vet vi att en omställning till en hållbar transportsektor kan leverera högkvalitetstjänster till priser som liknar dagens priser för transport. Men vi också vet att den politiken som krävs för att uppnå den omställningen kan ha vissa negativa konsekvenser. Det kan vara ökad bränslekostnader, ökad skatter på vissa bilar, ökad höga kostnader för elfordon, väg- och trängselavgifter, minskad parkeringsyta, otillräcklig tillgång till laddinfrastruktur och otillräckligt kollektivtrafik under omställningen. Och vilken grupp är mest sårbara för den typ av negativa konsekvenser? Vi finner att det är sådär, de grupper som är i lägre befolkningstätt områden och som har högre risk för fattigdom. Så vi tittar de grupper, den grupp som är i snitt i lägre befolkningstätt område och sen har i snitt högre risk för de här sociala konsekvenser. Det representerar hela 40% av Sveriges befolkning. Och det betyder inte att 40% kommer att ha negativa konsekvenser, men det är en stor grupp som har högre risk för negativa konsekvenser i alla fall. Och inom den här gruppen, det är just äldre och yngre med låga inkomster som är särskilt sårbara. Så det är studenter och lågavlönade i stadsutkanter och också äldre på landsbygden som löper större risker för negativa konsekvenser. Det också finns en rapport som kom ut nyligen från Konjunkturinstitutet som tittade på ekonomiska konsekvenser av att höja bränslepriser med 50% från 2021-2022 nivåerna. Och där ser man att de hushåll med den 10% av hushåll med längst inkomster måste lägga till en extra 3-4% av sin disponibel inkomst på just transporter i en sån, med en sån politik. Medan de hushåll som de 10% rikaste hushåll måste bara lägga 0,7% av sin inkomst på detta. Så det är en väldigt tydligt regressiv effekt av den typ av politik. Och återigen, det är den här grupp som har lägre än genomsnitt eller lägre än median inkomst som bor i mindre befolkningstätt område och som har bil som är mest utsatta. Och den grupp är hela 9-10% av Sveriges befolkning. Vi kan också ana att om vi ska elektrifiera transport och elektrifiera industri, att det kan ha en effekt på elpriser.
Så KI också tittar på en höjning av elpriser med 60% från 2021 till 2022 nivåerna. Och där ser man samma effekt. Det är de i landsbygden och med lägre inkomster som har de största effekterna. Man kan också tänka sig att de industrisektorerna som är elintensiva, som behöver mycket el, kan bli påverkade av omställningen. Och det är just arbetare och småföretagarna i sådana sektorer som kanske är mest sårbara. Så med den här genomgången man kan ställa sig kanske två frågor. Är dessa effekter små eller stora? Är de grupperna som är påverkade små eller stora? Och sen kan man ställa sig en principiell fråga. Till vilken grad kan vi acceptera regressiva utfall från klimatomställningen överhuvudtaget? Och vilken politik kan vi ha för att motsätta sådana effekter? Jättebra, en varm applåd, det var tydligt. De med låga inkomster, äldre och yngre, i stadsutkanter och studenter ska vi nämna också, påverkas. Och äldre på landsbygden. Mycket bra, vi har det medskicket när vi då träffar på vår politikerpanel. Helena Storkenfeldt och Rickard Nordin, välkomna upp. En applåd. Ni har fått så sjukt mycket medskick här nu. Rickard Nordin, riksdagsledamot för Centern, och Helena Storkenfeldt, riksdagsledamot för Moderaterna. Och båda två är otroligt insatta i klimat- och miljöfrågor. De har ansvar för dessa frågor i riksdagen. Så det är jättebra att ni två är här. Bara först en spontan kommentar från hjärtat. Helena, vad säger du om politikerpanelen? Nej, ursäkta. Den ska vi inte utvärdera än, hörru. Nej. Vi kommer dit. Företagspanel. Testa och se om det funkar här. Funkar det nu? Ja. Jajamän. Många väldigt bra, kloka inspel som jag verkligen tar med mig. Det finns ju otroligt många delar. Jag kikade lite på det övergripande programmet av liksom hur Almedalsveckan ser ut i år. Och det är ju nästan alla debatter, paneler, seminarier, rundabordssamtal som har ordet hållbarhet i. Så det är ju tydligt att det finns ju en inriktning och att det finns en bred, vad ska man säga, alla är med på tåget, alla vill åt samma håll skulle jag säga. En kommentar från dig också bara om företagspanelen här. Jag tycker att det är, det är tydligt att man står fast vid sina strategier och kanske trots då politiken som förs. Och det är ju tryggt för mig ändå som brinner för de här frågorna att det kommer ändå ske grejer samtidigt som vi ju ser utsläppen ökar. Och det är ju det som på något sätt blir väldigt oroande. Att det är en sak för de stora företagen tror jag, men de som är lite mindre och kanske inte har dedikerade personer och hållbarhetschefer och annat, det är ju där vi riskerar att halka efter istället då. Ja. Vi är mitt i halvtid. Det är 810 dagar kvar till nästa val. Rickard, är du nöjd med vad som händer med klimatpolitiken? Ja, nej. Nej, men det är ju, utsläppen ökar. Det går aldrig att vara nöjd med det. Nej. Helena? Delvis. Ja, delvis. Jag tänker, vill du ha någon motivering? Nej, vi kan stanna där. För jag tänkte bara ge dig en liten inflygning. Du är från Moderaterna, ni ingår i Tidöpartiet. Samtidigt så har inte ni miljöminister och klimatministerposten. Du hamnar i en liten svår situation. Jag vill bara vara lite, liksom, för jag kommer vara lite hård. Men du hamnar i en liten svår situation i och med att du representerar regeringen men ni sitter inte med posten. Men du ändrar det i paketet. Så jag kan bara säga att jag förstår det. Men det är ju ändå så att vi börjar och bara titta på det som är helt obvious, så har ju nu den förda politiken sett till att vi faktiskt kommer att öka utsläppen, och klimatpolitiska rådet, finanspolitiska rådet, Naturvårdsverket, alla säger att det är oroväckande, vi kommer inte nå klimatmålen. Och nu så vet vi att det kommer synas väldigt tydligt när vi gör en utvärdering, när Naturvårdsverket gör en utvärdering av det här året. Vad säger du? Det är oroväckande och det är väldigt tydligt att det behöver komma till mer. Vi inväntar ju den här styrmedelsutredningen där det kommer tillkomma fler förslag som mer tar sikte på att minska utsläppen kortsiktigt. Men det är alldeles uppenbart att det finns mer att göra här. Däremot så tror jag att det är viktigt att också ha med sig att klimatpolitiken
hamnar ju fortfarande under de demokratiska spelreglerna. Och där såg vi en väldigt tydlig opinion för just den här gruppen som är mest utsatta i klimatomställningen. Med på landsbygden som är beroende av bilen. Det fanns ett stort behov av att sänka bensin- och dieselpriserna. Och det berodde ju på väldigt många olika faktorer. Men det är en sån sak som vi faktiskt inte kan blunda för utan måste ta hänsyn till i den politiska världen. Och där inkluderas även klimatpolitiken. Alarik sa ju i den här klimathandlingsplanen som kom, som regeringen ska ta fram när de är nya, så tar man ju fram en klimathandlingsplan. Och det sker ungefär var fjärde år. Och den var ju full med vi ska tillsätta en utredning, det här kommer att komma. Man skjuter saker och ting till efter den här regeringen 2026, det vill säga liksom när det har varit val. Det finns en luddighet i det. Det går ju faktiskt, och sen har ju Konjunkturinstitutet kommit med en rapport där han konstaterar att det hade nog varit bra att behålla reduktionsplikten, för vi kommer hamna i andra former av problem sen. Så att jag menar, det finns en frustration, och nu är ju näringslivet snälla. Men deras planer ligger och investeringen ligger så långt fram, och signalen var ju att vi ska ha reduktionsplikten, och vi kan ju i så fall hantera aspekter med, om vi tittar på hur människor drabbas, som Aaron så bra gick igenom, genom annan politik. Det behöver inte vara klimatpolitiken, det kan ju hanteras annan politik. Du förstår vad jag är ute efter. En sista absolut, fråga. Varför ska man hela tiden, jag menar, vi måste vara lite ärliga och konstatera att det finns andra sätt att hantera klimatpolitiken än att bara använda klimatpolitiken till detta. Det finns ju liksom, man kan ju också titta på att föra tillbaka medel på andra sätt via andra transaktioner, inte klimatpolitiken. Absolut, och jag tror dessutom, om jag får utöka det lite grann, så tror jag att vi måste börja se klimatpolitiken som en mycket bredare fråga också. Ja. Alltså, jag skulle vilja att vi tar klimatpolitiken på samma allvar som vi tar den ekonomiska politiken exempelvis. Där har vi otroligt många delar som går hand i hand med klimatpolitiken. Vi ser ju också, vi talar oftare och oftare om att den gröna omställningen är en konkurrensfördel. Att Sverige har en möjlighet att vara ledande i den här omställningen. Mm. Inte bara i Europa utan i världen globalt. Men då gäller det ju att vi ser på klimatfrågan utifrån ett bredare perspektiv. Se till så att vi stärker vår ekonomi och att den också... Det är väldigt tydligt att de ekonomiska effekterna påverkar ju allt. Precis. Nu är du bland vänner och det är ingen som ser det här, tänkte jag säga. Men kan du inte vara lite ärlig och säga att du är lite frustrerad över att inte det fördelningsmässiga perspektivet fanns med klimatpolitiska eller i klimathandlingsplanen? Jag menar, regeringen hade chans att sitta faktiskt och skriva rapporten under en lång tid. Man kunde väckt in det då. Nu kommer vi att säga detta. Ja, då går en ny utredning. Ja, då försvinner massor med tid. Det är ju så politiken fungerar också. Vill man se till så att det är bra saker som kommer på plats, då går det ju inte att bara slänga fram vad som helst, utan det måste ju utredas. Det är så vi fungerar i den demokratiska politiska världen. Är du frustrerad, Rickard? Ja, jag tror att det är dagens understatement. Ja. Vad är din respons på det här med den sänkta reduktionsplikten, den sänkta bensin- och dieselskatten, där vi ser att utsläppen kommer att öka? Vi ska ta in det fördelningsmässiga perspektivet, vi ska få en acceptans. Hur gör vi det? Ja, men vad om är Centerns lösning? Om man börjar med, så här, om det var så att riksdagsvalet var ett val där man sa att ja, vi måste sänka drivmedelspriserna. För det första så finns det ju andra sätt att göra det utan att öka utsläppen. Man behövde inte ta bort i praktiken reduktionsplikten och sänka bensin- och dieselskatt. KI-rapporten som du pratar om, den kom innan jul. Jag har inte sett ett enda medium rapportera om den. Men den är ju sprängstoff. För ska vi nå målen då? Då behöver vi liksom skjuta priset genom taket. Alltså man pratar ju om 40-45 spänn för en liter diesel. Jämfört med reduktionsplikt och sänkt skatt på förnybart som landar in någonstans mellan 20 och 25. Det hade ju varit en väg att gå också. Men om man nu tycker att riksdagsvalet var det kvittot på att man behövde göra det här, då har vi fått ett nytt kvitto. Alltså EU-valet var ju ett kvitto på att klimat och miljö prioriteras ju högst av väljarna. Så att nu har man ju ett ny anledning då att satsa på det här stället, och jag menar rent ekonomiskt, om det är det argumentet man ska ha och väga ihop där, ja men då har vi företagen, om det är någonting som driver ekonomi och jobb och investeringar nu, så är det ju klimatfrågorna. Så att för mig så är det ju helt vansinnigt att man bara skjuter allt på framtiden. För det är klart vi ska utreda saker, men
Man måste ju veta vad man vill utreda. Man kan inte bara utreda i blindo. Och framförallt kan man inte ta så himla lång tid på sig, för då missar vi det. Ja, men hur säkerställer vi då att resurssvaga grupper kommer med på klimattåget och inte säger nej, men vi vill inte ha någon klimatpolitik för att de kommer att drabbas? Hur säkerställer vi det? Man börjar med att prioritera dem och inte alla. Alltså nu sänker man ju då bensinskatten för alla. Mina grannar i Göteborg har ju spårvagn för 17. De behöver inte sänkt bensinskatt. Och vill de ha sänkt skatt så borde de liksom fokusera på att köra mer miljösmart. Om man då, nu har vi har ju en situation där du alltså har högre skatt på el och på biogas än vad du har på bensin och diesel, vilket ju är helt vansinnigt rent ekonomiskt. Men så fokusera på dem i första hand då. Vi har lagt fram ett förslag om att börja plocka ut av koldioxidskatten. Kanske man skulle höja något och så gör man en grön check till de som verkligen behöver det. Alltså de som då har svårt att betala för kollektivtrafikkortet idag. De som har svårt att investera sig ur problemen, för där har vi en utmaning. Vi vet att det är billigare om du kör mycket med en elbil, men vi måste ta kostnaderna från början. Samma sak ser vi ju med solceller. Man kan sänka sina kostnader om man orkar ta investeringen. Det skulle man på riktigt kunna göra. Speciellt då riktat mot de här 40%. Helena, diskuterar ni fördelningspolitik kopplat till klimatpolitiken i Moderaterna? Vad är i så fall ert vassaste förslag där? Inom just fördelningspolitiken? Ja, att använda fördelningspolitiken som en... Ja, men jag diskuterar det, absolut. Ja. Sen har inte jag ett konkret förslag på just hur den bästa fördelningspolitiska åtgärden. Däremot så kan jag konstatera att jag tror att det kommer spela en allt viktigare roll när vi går fram med den gröna omställningen. För det är ju inte bara de som bor i Göteborg som kan ta spårvagn som ska med på den gröna omställningen, utan det är också de som är beroende av bilen. Och då går det ju faktiskt inte att ha priser som gör det omöjligt att använda bilen utan att det finns ett alternativ. Så därför satsar ju vi på just elektrifieringen, se till så att det är möjligt att faktiskt ladda sin elbil och att det blir ett reellt alternativ för fler. För det är det ju inte idag. Alltså den här tiden går vansinnigt fort. Jag måste bara säga det. Så här, Rickard, jag vet inte, du kanske inte ska säga, men vad är era två absolut viktigaste åtgärder? Två. Eller, och då kan du säga tre så kommer jag inte. För att minska utsläppen till 2030. För vi ser ju nu så här minskning. Så här händer det 2026, 2025. Det ökar. Så hur ska vi lyckas nå ner till 2030? Vad är de två viktigaste? Ja, men det är super. Alltså det finns ju fakta. Jag menar, elektrifieringen är viktig. Det är vi överens om. Men det räcker ju inte. Nej, det är ju helt omöjligt. En bil rullar 17 år som går på fossila bränslen. Och eftersom man dessutom plockade bort styrmedel för ökad elektrifiering och höjde elskatten och sänkte bensin- och dieselskatten, så har vi ju färre elbilar som säljs idag än tidigare. Men det är ju nummer ett såklart. Och sen behöver vi drivmedel fungerande i dagens motorer. Då är det ju flytande biodrivmedel, det handlar ju om biogasen, konverteringspremier, liksom alla de där sakerna som vi inte behöver utreda. Så vi redan vet vilka styrmedel som finns. Vi har ju rätt mycket utredning på dem redan. Saker som har varit införda som behöver komma tillbaka. Och dessutom så kan vi titta oss runt om i omvärlden. Det finns inte någon silver bullet som någon annan har som vi inte kan införa. Så att, för det här är ganska enkelt. Det är bara att läsa Klimatpolitiska rådets rapport också. Det är bara plocka. Bara plocka. Helena, dina två viktigaste för att vi ska minska utsläppen och inte öka. På kort sikt till 2030. Ja. Nej, men jag tror ju att, jag är övertygad om att, och det har vi ju sagt också, att reduktionsplikten kommer vi att behöva se över och se just hur den ska implementeras. För att den som var satt, den visste vi också, den fick ju kritik. Där visste vi att den inte skulle kunna löpa linan ut. Så det fanns ju anledning att se över den i grunden. Men jag tror ju att vi kommer behöva återinföra någon form av reduktionsplikt. Sen hur den ska se ut kan inte jag svara på här idag. Sen satsa på elektrifieringen och se till så att elbilar faktiskt blir ett reellt alternativ för fler, för den vanliga människan. Och där handlar det ju om att bygga ut laddinfrastrukturen i stor del. Kort kommentar. Ja, men jag tror att det kanske allra viktigaste är också ledarskap. Alltså, det pratar så himla mycket om politiken ska lyssna på vad väljarna sa. Ja, men vi har också en förbaskad skyldighet att styra opinionen. Att påverka människor, att vilja saker. Hade man slagit handen i näven i bordet och sagt, vet ni vad, det blev lite dyrare nu. Det berodde på Rysslands invasion av Ukraina i första hand. Att vi tar den kostnaden och vi ska hjälpa er, vi ska sänka skatten och göra vad vi kan. Men det kommer vara lite dyrare och det gör vi för freden och friheten och klimatet. Då hade det varit betydligt fler som var beredda att betala den kostnaden också. Utmaningen framåt är ju också att hantera jordbrukets utsläpp. Vi kommer inte kunna diskutera det. Men det är så oerhört viktigt att vi ökar våran självförsörjningsgrad som är oerhört låg, samtidigt som vi ska klara konkurrenskraften för och samtidigt som vi ska minska utsläppen. Det här
hade jag önskat att se ett initiativ från regeringen där ni faktiskt visar hur ni skulle kunna göra där. Ni får ungefär 10 sekunder att säga, är den frågan viktig för er eller inte? Oh ja, behöver det mer? Kommer den vara på agendan framåt? Ja, absolut. Och jag ska säga det att jag antecknade ner... allt vad Alarik sa. Ja, exakt. Bra, så. Ja, och det är ju risken att det är de gröna näringarna som får ta smällen när vi ska nå EUs bindande klimatmål. För gör vi inte transportsektorn så är det bara de gröna näringarna kvar. Och det kommer bli dyrt för Sverige, garanterat, om vi får ta det där istället. Häng kvar med låna ut i mick. Måns, någon kommentar på detta? Du och dina 4 punkter. Oh, jag har ett par punkter till nu. Ja, efter, vi har ungefär 30 sekunder. Precis. Men det kommer särskilt från den investeringstunga industrin. Det är ju stabilitet. Och det har ju svajat på senare år alltså. Och vi måste komma tillbaka till den långsiktiga stabiliteten. Visionen, den gemensamma visionen också, som visar vägen som vi inte riktigt har i den politiska diskursen idag. Ja, och då vill jag bara säga att vila allting åt sidan i december i Haga-initiativet. Allt vad vi skulle göra och fokuserade på en enda sak. Det var valet, EU-valet. För vi ville berätta att vi behöver den gröna omställningen för att företagen ska vara konkurrenskraftiga. Det är ingen motsättning. Fit for 55 som nämndes av företagen, jätteviktigt att den bibehålls. 2040-målet behöver vara ambitiöst. Man behöver ta in flera perspektiv i det. Vi skrev en rapport som vi lämnade över till regeringen där vi sa att omställningen är central för att företagen ska vara konkurrenskraftiga. 9 områden, 41 punkter. Ett område handlar om rättvisa. Tänk när näringslivet pratar om rättvisa och acceptans. Det är det som händer nu. Ett jättetack till våra samarbetspartners Stockholm Environment Institute, Mr. Geopolitics och Haga-initiativet, och jag heter Nina. Och ett jättetack till politikerna som får en bonusapplåd. Och till de övriga talarna som får en jätteapplåd. Yes! Ha det bra idag. Stort tack från oss. Hej då.